En poetisk explosion. För mig gäller ingen klädkod. Jag knyter tvärgator på mina fötter. Jag som inte fattar får mina dikter till svar. Jag bankar på paradisets fönsterluckor som en hammare. Skulle jag bara vara en pissig ros i Tbilisi. När avenyn är full av bråte. Jag ger inte ett öre för det regelrätt klädda. Öppna dörren, kära Maria. När det blivit eld och lågor kom ösregnet. Men det är en brand som inga skyfall rår på. Stoppa direkt sändningen, jag vill roa mig. Ska fylla alla frekvenser med buller. För mig gäller ingen klädkod. Med en viskning stannar jag upp mitt. Dans på gatan. Den som inte fattar får mina dikter till svar. Jag bankar på guldvalvet som en hammare.